Jag tycker Marbella och Puerto Banos är riktigt schysst. Det är bra väder nästan varje dag och det finns i typ allting man kan önska sig. Skoltiden är väl det bästa, alltså. Att lära känna nya människor. Ja. Lära sig massa nya saker. Jag tycker Fläringen är väldigt kul. Det är jätteroligt, verkligen. Och blanda drinkar är också kul. Det mesta är faktiskt väldigt kul. Ja, på fritiden så är det roligaste, alltså. Det är alltid alltså, roligt. Ja, det har vi alltid. Mycket skratt och... Och nattlivet är ju som sagt väldigt bra. Så det var bra. Ja, personalen. Jättebra. Alla är jättetrevliga. Superbra. Ja, verkligen. Ja, alltså jag... Det jag har lärt mig här, det är väl typ, ja, men allting jag gör idag. Jag hade inte stått i bar förut och jag hade inte flärat eller någonting, så... Ja, allt jag kan idag och jag har lärt mig här. Så blandar vi olika cocktails uppe i skolan. Det är även sjukt roliga aktiviteter som cable ski, strandläkar, poolparty med mera. Det är roligaste tiden i mitt liv, så ni borde definitivt boka det här och åka ner hit.